Hallå där! Välkommen till kanalen Livet på utanför scenen, eller som vi kanske i den här filmen skulle kalla det för Cirkus Sjöstrand och husbygge. Vi har varit iväg med husbilen ett par dagar och killarna har hållit på att jobba här vid på tomten. Och jag tänkte det är läge att göra en liten uppdatering, för det har hänt väldigt mycket. Och i den här filmen så kommer vi berätta vad vi är just i processen och vad som har hänt på tomten. Och så får vi se vad mer som händer. Vi vet ju inte riktigt vad som händer, men vi börjar i alla fall med idag och ska berätta vad som har hänt fram tills nu. Så får ni hänga med på detta. Och är det så att ni har missat någonting, då är det bara att gå tillbaka i spellistan och titta på när vi började med vårt husbygge här i Karlskrona. Ny dag. Det har regnat något enormt mycket, har det gjort här. Så att men tur är så har vi ju rivit hela huset. Och nu har vi fått hit Peab som ska lägga ner vatten och avlopp, kommunalt vatten och avlopp. Och jag går neråt här nu så får ni se. Det här var ju också en resa i sig. För det första hade kommunen lite grann glömt bort att vi skulle göra detta. Så jag fick ringa och tjata på dem. Kan ni tänka på när ni ska göra ett sånt här projekt att man måste ha stenkoll på alla andra entreprenörer och alla kommuner och instanser och alltihopa. Det är sig inte själv, kan jag säga. Det har varit en liten besvikelse faktiskt. Men vi fick en situationskarta på var det skulle ligga. Och då skulle rören ligga här vid, enligt situationskartan från kommunen. Men det gjorde det inte riktigt, det låg här ute. Men här ligger vatten och avlopp ligger här. Så nu ska de sätta på kopplingar och det är det gula röret där ligger vår el. Så de ska de vara här. Och sen har entreprenadfirman varit här nu, de har precis kommit så vi har haft möte med dem här, de som ska markbereda hela tomten. Det skiner solen till och med. Och nu har de börjat. Vi ska ju ha en annan infart så de ska också bygga stenkista och parkering och grejer, så att nu har de börjat. Att han har börjat och riva runt här nu med grävmaskinen för att göra sig en väg in, för det finns ju ingen väg in. Så han får ju flytta på stenarna här nu för att göra sig en liten väg in. Så han får böka i den sönderfallna stenmuren. Och det ska fyllas upp här också så att hela vägen upp där grävmaskinen står idag ska det fyllas upp. Att det ska bli samma höjd som mina föräldrars tomt här. Det blir samma höjd där bilarna står, samma höjd på detta. Så att, och sen kommer vi att riva även den här skorstenen med grävmaskinen. Så att ja, det blir spännande. Ja, vi får se, vi tar lite kaffe så fortsätter vi strax. Nu tar han sig ner på tomten. Och nu börjar han böka bort. Första stubben går här nu. Timmarna går snabbt när man är roligt och börjar blåsa lite grann bara för det. Men här härjas det. Jag har nu att plocka bort en utav, vi ska ställa oss här istället så vi inte står i vägen för. Han har plockat bort en utav, eller 2 stubbar har han gjort nu.
Så nu ska han börja ge sig på grunden, är tanken. Kan du konsolen också. Så nu ska grunden börja bökas loss. Så han har börjat på en stenkistan där borta. Nu ska han göra färdigt och komma fram. Och de här stubbarna ska ju köras iväg då till tippen eller till återvinning för trädgårdsavfall. Men det gör de här. Och här har han börjat och det ska ju fyllas upp. Så detta blir ju vår stenkista som är här. Och nu tar han sig framåt. Det har inte jobb att fälla dem och nu är de nere träna. Där hittade han en stubbe till. Ja, det var ju ingen match för han. Det gamla äppelträdet åkte där. Och nu ska han då upp och börja krafsa i grunden här. Och hela tomten den lutar ju ganska mycket så att det ska ju planas ut och fyllas ut på olika sätt. Det är ju som en skidbacke på vissa ställen. Och långt där bort i bakgrunden står Peab och har monterat dit vattnet nu. Och gör de sista, de ska vara färdiga idag ska de vara. Då har vi fått in vatten och avlopp i hörnet på huset. Nu ger han sig på grunden. Och han ger sig på hela skorstenen. Nu åker den. Och det bara rök till. Och så var skorstenen borta. Och så blev det bara en liten hög med grus kvar. Och nu lyfter han hela socklen med. Och det bara pulveriseras. Det har gått ett par timmar. Jag har suttit på möte har jag gjort. Men det betyder ju inte att arbetet på den här tomten har stått still. Vi får väl ta en liten tur. För nu får ni se hur det ser ut nu. Och sen så nästa gång vi filmar, ja då har det hänt en hel del. För att jag och familjen ska åka lite husbil. Så då får de klara sig utan. Men vi vänder kameran. Och så ser vi att här har ju grunden. Har de börjat plocka sönder. Det luktar, jag vet inte vad ni tycker, men det luktar gott när man gräver i jord tycker jag.
Så här har han börjat maka sönder. Och de har ju lagt ett så kallat bärlager, fick jag reda på att det hette. Nu börjar det blåsa, det var inte skönt. Så att de har gjort infarten här nu, för vi ska göra infarten på denna sidan. Och sen har de lagt en fiberduk och sen då stenen i botten, de stora stenen. För att det ska bli då en stenkista, heter det så fint, har jag fått lära mig. Och sen blir det ett bärlager uppe på det. Och går vi här nere så har vi fått vatten och avlopp. Alltså vilka rötter, det är helt otroligt. Dessa rötter som när vi sågade ner. Herregud, jag säger då det. Ja, trädet var högt och rötterna var stora. Tar vi oss ner här så ser vi att här är lite grejer som ska till återvinningen. Lite skrot, metall. Här har vi då, ligger då, detta är vatten och avlopp. Nu ser man bara en utav slangarna. Det ska finnas 2 slangar här i alla fall. Ligger väl strax under markytan. Och här har vi avstängningen i detta. Det finns 2 lock där, vatten och avlopp som man stänger av. Och sen ligger det under, knappt man känner igen det nu när det är för jämfyllt. Och sen ligger alltihopa under här. Och till nästa år så ska de asfaltera detta. Sen har vi fått vatten och avlopp. Och om allting går som det ska nu så väntar vi på en avloppstunna. Och den ska vara nedgrävd här i hörnet här. För det blir ingen infart här. Här kommer det bli en liten grind istället. Som vi kan gå ut för posten och här lämna soporna. För det ska stå, sopkärlen ska stå här nere. Och så väntar vi på att elektrikern ska komma och byta det skåpet. Så att ja. Arbetet är på gång. Så ser det ut just nu gör det. Här har vi en stubbetyl som ligger och bortplockad. Ja. Fantastiskt. Och jorden ligger. Han sa det, grävmaskinisten, att det var väldigt mycket sand i den här jorden, vilket är bra för det dränerar väldigt fint, sa han. Och det är ju trevligt. Det är ju trevligt. Och mina föräldrar har kört de sista. Vi har fått ut vår släpkärra, eller vår släpkärra vi har lånat har vi fått ut här. Den fick vi inte ut nu när Peab var här och grävde. Så den är nu bortforslad och tömd på återvinningen. Ja, och den här lilla stenen som sitter här, den här kommer att ha en fortsatt historia här på tomten nämligen. Den kommer att vara hörnstenen till komplementbyggnaden som vi bygger här sen. Så den kommer att vara synlig. Lite spännande, lite nostalgi och lite trevligt att spara någonting från det gamla. Ja, så här ser det ut just nu. Och nu åker familjen och jag åker iväg med husbilen i 5 dagar. Och när vi kommer tillbaka så kanske det har hänt någonting mer. Men det vet ju inte jag och inte heller ni. Men nu ska jag hem och packa husbilen och fylla på vatten och fixa till toa och allt vad det behövs nu för att göra. För att åka på lite husbilsresa. Det blir film om det också. Ifrån Elmia. Så nästa gång vi kommer tillbaka så är det en ny dag. Jajamän, vad har hänt? Blåser lite grann gör det idag. Men det är väl alltså så när man ska starta upp kameran. Här har de då bökat ner och gjort en jättestor stenkista. Och lagt ett bärlager. Och det ska ju upp hela vägen hit upp ska det. Så det ska bli upp i samma tomt som eller samma höjd som mina föräldrar. Så här ligger ett bärlager och det har de byggt också nu för att grävmaskinerna och lastbilar och allt ska kunna komma ner och tippa. Så har de byggt upp här vid. Plockat bort en förspaskat massa stubbar har de gjort också. Många stubbar har det blivit. Så att de bygger bärlaget, ja det är nog byggt fram hit skulle jag säga. Och det här är ju en plan som vi ska ha. Vi vill ha en stor plan. Så vi får plats med flera husbilar om vi skulle vilja det. Vi kanske får besök en dag. Och då måste det vara stabilt här under. De har lagt mycket stora stenar som de har hittat runt om på tomten och flyttat på. Och huset som tidigare stod här. Här finns inte mycket till hus kvar.
Det är lite kvar i grunden, de ska ta och böka ner, de håller på. Några stenar som de har hittat också. Så det här allt det här ska ju försvinna neråt och fyllas ut. Som ni ser, det är lägre här, så det ska ju fyllas ut mera hur det ser ut där. Och här ska de också hyvla av lite granna. Det är lite högt det här. Här har de börjat med grunden till husbilsgaraget. Och då lägger de lite duk och lite bärlager och grejer. Och då tar de nytta av det stenen som de har hittat. Så slipper vi köra hit massa makadam, så kan de använda detta i botten. Och det är stabilt och det är bra att stå på. Här ska ju också upp vatten och avlopp. För det ska ju vara ungefär här ska det vara en toalett här inne. Och ett handfat har vi tänkt att ha inne i garaget. Och det ska ju vara mer än ett garage. Det ska ju vara så att vi ska kunna förvara kulisser, rekvisita och kanske till och med repa här inne, är ju tanken. Det blir på 160 kvadratmeter detta. Är ju tanken. Och tar vi oss upp här, man får hoppa lite grann mellan allting. Stugan står kvar. Den ska vi behålla ju. Och här har han börjat gräva avloppsledning, eller rören om man säger så, ska ligga här i till vatten och avlopp upp till komplementbyggnaden. Där ska han snart hämta rören och lägga igen. Och här fanns en brunn tidigare. Den har de tagit och lagt igen och fyllt på med sten i botten och sen med massa, så att här finns inte någon brunn längre, för här kommer huset att stå. Så hela huset börjar ju någonstans, ja, jag står nog ganska lagom ungefär där huset börjar, skulle jag säga. Här är ena hörnstolpen och den andra hörnstolpen är ju precis innanför, bakom jordhögen där är den andra. Så huset blir ju på denna sidan ner ungefär i den här riktningen här. Här blir själva boningshuset. Vi fortsätter neråt. Idag så på förmiddagen så kom det här. Detta är alltså, ja, här är hålet där själva tunnan ska sitta. Avloppstunnan. Och här sticker vatten och avlopp upp. Nu är det nog bara en som sticker upp, den andra ligger under marken. Men den här tunnan fick vi idag. Kom en lastbil och dumpade av. Det gick fort, kommunen sa 2 veckor, så att den här gången ska jag faktiskt berömma dem. Att det gick snabbt, det gick på under dygnet, 24 timmar. Den här kom från Stockholm tydligen. Så det kom en lastbil här vid och dumpade av den här brunnen. Och det är ju locket här uppe som ska vara i markytan. Ungefär hit kommer markytan vara, och resten kommer vara under marken då. Och ingående, och här är även ett rör på den sidan där vi för utgående. Som sagt, då ska det sitta en skruv här i. Jag vet inte fan riktigt hur det här funkar, men det sitter här i alla fall. Detta är en så kallad LPS-pump kallas det för. Low Pressure System. Som är ett sugsystem. Så att när vi gör det vi ska göra i husen, 1:an och 2:an, ganska noga med att man får använda den till och hälla i 2:an, så rinner det ner i den här brunnen, och sen därefter så är det en skruv som pressar ut det, och då hamnar det ut i avloppet här, och där finns ett sug i det här så det far iväg. Det har fått beskrivet att det blir som slush alltihopa, det blir bara en sörja, en evja av alltihopa. Och sen är ju då avstängningen är här för vatten och avlopp. Har vi här. Och de är avstängda nu, så att de får man inte vrida på. Det gör ju kommunen sen när det här är installerat. Så här är det. Vi skulle ha haft en grävmaskin här idag, men det är alltid så. Jobben hopar sig hos dem så att de får hoppa mellan jobben, och han kommer imorgon istället, gör han. Som sagt var, vi väntar också på att få det här skåpet bytt. Det är E.ON som maskar. För att de har skickat in, och det är snart 6 veckor sedan det skickades in en ansökan till E.ON om byte av skåp. Och de var och tittade själva E.ON och sa att det där skåpet får ni byta. För det var lika gammalt som när Jesus sprang kring kortbyxor, sa han. Så att vi har anlitat en elfirma från Nettraby El, som var här och tittade och sa att jag lämnar in en ansökan
och sen så tar vi och byter skåpet. Skåpet finns i Nättraby. Det har installatören. Han väntar bara på en signal, klarsbesked eller man säger startbesked ifrån E.ON att han får börja helt enkelt. Och det är ju brutet i skåpet ut vid gatan, så där finns inget, så det finns ingen ström in eller på någonting alls. Så det är helt borta alltihopa. Detta är elskåpet och den här ska då grävas ner. Det finns en markering på sidan där hur långt ner det ska vara nedgrävt. Och sen ska elen gå in i det här då. För dels då matning och sen därefter ska det gå till den skruvpumpen. Och det finns något, en liten lampa med ett larm och grejer och den tutar och lever rövare om det är något som inte riktigt är som det ska. Nu händer det grejer. Jäkla liv är det här. Bakom ryggen på mig så håller de på och paddar för att lägga grunden till komplementbyggnaden. De ska göra en fin grund. Sten i botten och sen lite fina material uppe på det där och så paddar de detta så att de får av en höjd. Och de har börjat också att mäta ut höjden på hela tomten nu så att det blir jämnt. Men det är inte allt som händer idag, utan idag så ska de också sätta ner vårt avloppsbrunn. Ska de göra. Det har börjat härja här. Det har kommit lite mer material har det gjort. Och det är ju till brunnen är ju det ju. Och nu ska de då ta och påta ner den här, så de har satt ut höjden har de gjort. Utifrån hur det kommer att se ut. Den här lilla tejpen ska vara höjden, den befintliga marknivån, och sen ska det då höjas upp en bit upp till för att det ska bli jämnt härifrån och hela vägen upp. Det slutar ju kraftigt ner här ju. Ja. Vi har även pratat med elektrikern som har fått klartecken ifrån E.ON. Vi har skrivit på de papperna vi ska göra. Så nu har vi gett klartecken till E.ON att vi vill ha ett elabonnemang och gett dem klartecken att när elektrikern är färdig kan man stoppa in säkringen i huvudskåpet som är ute vid gatan. Så nu väntar vi på att elektrikern också ska komma och så ska han byta det här lilla skåpet som är där. För det är inte godkänt, det är inte det. Och sen ska det till ett skåp till, ett elskåp som är för själva den här brunnen och skruven som sitter inne i brunnen. Nu går brunnen ner. Börjar det komma lite delar som ska vara här också. Här är lite slangar och lite rör som ska användas nu i det här avloppshistorien. Och nu har han börjat fylla upp. Det ska ju fyllas upp hela marken här, så det är därför det ser ut som att tunnan svävar i luften. Men den ska fyllas upp ganska mycket här i, för det lutar ju kraftigt. Så ska de gräva fram vatten och avlopp som kommer där. Och så ska allting gå i den här skyttegraven sen hela vägen. Och grabbarna håller på här och fixar till och plockar bort allting dumt. Vi passar på nu när det inte är något folk här uppe. Så kan vi titta på hur de har gjort med grunden. För det här har de varit och bökat på förmiddagen här nu. Grunden är ju alltså, den är gjord för stor om man säger så, den här biten. Men det är ju för att man vill ha ner de stora stenarna eller här i botten för att spara material. Och sen så lägger man på annan typ av material och paddar detta så man får ut en höjd. Det har blivit eftermiddag och klockan är nu strax efter 3. Grabbarna har gått hem. Nu var de färdiga för idag. Det har hänt lite grann sedan jag hade kameran igång ju. Här har det inte hänt så mycket, men de har ju hållit på med avloppet. Så jag tänkte vi skulle gå ner och titta. De har nu satt den här tunnan och då har de bestämt sig för vilken höjd de ska sätta den på. Kan bli lite hög, men jag tror att det är bättre att den blir lite för hög än för låg. För det ska ju fyllas upp mot stenmuren. Och sen har vi haft en elektriker som har varit här och rotat och konstaterat att ja, det här skåpet ska ju bytas. Men han har fått hjälp att rota fram alla kablarna, de gamla. Nu är det ingenting inkopplat i det här ju.
Så då ska ju i det här spåret här nu ska det bli djupare och så ska det bli in plaströr och så ska plaströren försvinna upp in till huset sen. Så de lägger det där. Inkommande vatten är där. Vatten och avlopp. Och det ska kopplas in i den här lilla loddan, burken. Och sen så går avloppet här nu. Och det här är ju då en viss lutning. Ja, det ska det visst vara. Och här blir det en liten gren. Här som de kopplar på för huset och komplementbyggnaden. Så det är avloppet. Så då fortsätter de gräva här. För här kommer huset. Och så har de grejat här nu. Så de har lagt en bra bit i den här skyttegraven. En ny dag. Sista veckan i september är vi nu. Det har varit någon vecka sedan vi filmade senast här på tomten. Men det har ju inte stått still. Så jag tänkte att vi skulle ta och visa hur långt de har kommit. Här har de nu gjort en liten lastbilsväg för att köra upp lite grus. Och här har de då risslat den jorden som kommer ifrån grunden och för att få ut de här stenarna som är här. Och då tänker de att de stenarna ska då ligga i botten som ett bärlager här över. Och då lägger man en duk först och sen så ett bärlager. Och sen så lägger man sån här bergkross eller något sånt här heter det uppe och så paddar de detta för att få ut en höjd. Det där är grunden så att huset ska stå stabilt. Och här ligger ju avloppet och vattnet som kommer härifrån. Vi tar oss runt lite grann på tomten här så ser vi hur långt de har kommit. Han har flyttat en jättestor sten som låg i grunden, mitt i den grunden där. Så dök det upp en sten och den har han bökat upp med möda och besvär. Här ska han också böka lite grann. Den sten som ligger där som ska flyttas runt också. Och här har han med grävmaskinen och en skopa med galler i så har han plockat bort stenarna. Så det är fin jord som är här. Så har de börjat lägga i igen för avloppet. Detta här är spolbrunnen kallas det för. Den ska ju kapas av längs med marken sen och sättas ett lock på. Och brunnen, den handgrävda brunnen ska vi spara. Vi ska bort den ringen där och sätta dit en annan ring som blir en krymp så att den kommer i marknivå. Och rhododendron har vi försökt spara. Nu står den bara tillfälligt där. Den ska vi flyttas hit ungefär skulle jag säga. Och ska den komma ner lite grann med. Men nu är det igenlagt. Det har regnat 65 millimeter på 2-3 dagar. Så det börjar torka upp nu här för att det var ganska kladdigt var det här när jag var här förra gången. Och här är grenen för vatten och avlopp till huset. Och elkabel. Eller rören som ska vara elkabel i. Och här är brunnen. Med elkabel. Och här har vi satt dit en ny stolpe. Tillverkade jag och farsan. Som elskåpet ska sitta på. För den där hade rostat av den gamla. Och det skåpet ska bort. Det kommer ett nytt här så småningom. Och där är då skåpet som ska vara till avloppet. Som ska försörja skruven i avloppet.
Han har börjat fylla upp nu, så det ska ju fyllas. Det lutar ju något kraftigt ner här i denna svackan och det ska ju fyllas upp ganska mycket. Så ungefär i den höjden med elskåpet där ska det fyllas upp alltihopa här. Ja, han har kört ett lass med rötter har han varit och hämtat idag med. Så det händer ju saker hela tiden och saker och ting tar tid. Jäkla tid. Det är knappt ingenting kvar utav husgrunden. Det är bara lite sten som nu ska plockas bort, för han har börjat här, grävmaskinisten har fortsatt med att hitta mer sten och då har han fortsatt på den här uppfarten som vi ska ha här. Och då lägger han ju de stora stenarna i botten för att få bra bärkraft. Den stora stenen där till exempel, den hittar han ju mitt inne i huset, så den har han bökat fram. Sen bökade han ner den här, skrävde ett stort hål och stoppade den ner i. Det som har skett sedan jag filmade senast är att vi har haft någonting som heter tekniskt samråd med hustillverkarna Move Home och kommunen och vår kontrollansvarig. Man måste ju ha en kontrollansvarig som kontrollerar så att hustillverkaren gör rätt och att entreprenadfirmorna allihopa gör rätt, och det är massa kontrollpunkter som ska gås igenom och dokumenteras, och ja, den vetenskap det är vi. Men det är lärorikt samtidigt är det. Så vi har haft det tekniska samrådet och vi fick startbeskedet. Den 26 september så fick vi startbeskedet ifrån kommunen som säger att nu får vi faktiskt börja bygga huset. Och det är spännande. Så att, och jag tror att om jag inte är helt felunderrättad så kommer nu grävmaskinsfirman som ska gjuta grunden till boningshuset kommer att få alla ritningarna under denna veckan. Om de inte fick det redan förra veckan. Och då kommer de att börja planera in det här arbetet, vad huset ska vara. Och sen ska huset sättas ut med pinnar. Det som har varit lite dumt där var att varken kommunen eller någon har några direkta koordinater på tomtgränserna. Och vi hittar inte heller några stenar eller pinnar eller något liknande. Utan enligt kommunen nu så har vi fått gå på stenmuren. Och det överensstämmer relativt väl var tomtgränsen går. Så vi ska sätta ut huset utifrån situationsplanen baserat på insida av stenmur. Och eftersom det inte är ett detaljplanerat område så det viktigaste var att det inte hamnade mindre än 4,5 meter från tomtgräns. Och eftersom det är 10 meter från tomtgräns så ja, då var det inte hela världen. Och sen när det är utsatt och plattan är gjuten, då kommer det någon kontrollant som ska kontrollera koordinaterna på alla hörnen så att man kan rita in huset på kartor på att det är placerat på rätt ställe. Ja, vi har pratat med elektrikern som ska byta skåpet. Han väntar i sin tur på hantverkare från E.ON och de ska ha hjälp av företaget One och de hade häcken full för vår elkabel, den servitutsledning eller vad det heter, den som kommer från elskåpet till gatan. Jag slår runt så är det skåpet som sitter där. Då går det en elkabel därifrån hela vägen längs med vägkanten här och sen trillar den över i höjd med där vårt elskåp står. Nu kommer Peab Asfalt, de håller på att bygga om E22 samtidigt. Och då är det så att den kabeln som kommer in, den är lite för kort. Så då måste den förlängas och det får inte elektrikern göra utan det måste helt enkelt E.ONs personal eller utsända göra. Så det väntar vi på. Så har vi tur så kommer de nästa vecka.